Välkommen till Gnesta Bergbyggare AB. Vi utför alla typer av bergarbeten från bergsprängning, bergspräckning och bergborrning till betongsprutning och bergförstärkningsarbeten med mera. Med 20 års bred erfarenhet av såväl stora som mindre arbeten är vi din pålitliga och professionella partner. Våra tjänster vänder sig till både företag och privatpersoner. Oavsett storleken på dina bergarbetsbehov är du som kund alltid i fokus för oss. Vi är stolta över att vara ett gasellföretag och årets företagare i Södermanland. Varmt välkommen till Gnesta Bergbyggare. Vi arbetar bättre, tystare och säkrare.